fast vatten och gas en del. Vilken, ja. Det är runt den nya som du byggde, va? Ja. Du ska. Nu åker vi till gamla stannar, det här är 45 mot den Angeren och så att man åker dit med lite hela vägen. Här höger? Ja. Ja. Och gamla stannstorget har stor betydelse för oss, det är för att vi har många spårvagnsköp på linjen som går härifrån. Och du ska här till höger här. Det finns en vändningsplats, eller hur? Det finns en skylt här. Vändning här. Kolla på skylten. Ja. Där är vänster här. Det finns skylt också. Ja, skylten här ser vi. Ja. Vänster. Så ska du placera sig på höger sida. Höger, du ska vända till vänster igen. Här måste ni ta ordentligt med plats. För att ni ska kunna svänga här och ställa sig. Tack. Borde lämna den så? Ja, visst, vi kan byta lite grann. Nej, det är lugnt. Jag får se. Varje gång vi ser en sån här så vet vi liksom att det är hållplats under eller här ska du ha. Tänk på det som ser. Det får den här vara lite kinkig. Här ska du ha här och sen ska du via viadukten där uppe komma ner igen på motorvägen. Det finns en som... med här, va? Den här rondellen som de har byggt här inne, den är här i hållplatsen. Vi kan fortsätta köra vidare direkt. Här är hållplatsen, va? Men vad är det som är problemet, va? När ni kommer här i den här rondellen, den är lite jobbig. Ni kommer att märka varför. Zoran, kan du stänga värme? Jo, den är stängd. Nej, det är automatiskt. Elementerna är på. Ja, men det är inte hans fel. Kolla här, nu måste ni runda hela vägen runt. Ja, de byggde den här nya terminalen, va? Ni vet att de har byggt nya terminaler nu, som ser här i bussterminalen. Den gamla är borta. Okej. Okay. Mot Skepplanda tar vi. Ja, nu ska vi veta det där. Vi ska där på motorvägen igen. Som den här vänster här. Okej, okay, då ser Skepplanda, Alkhem. Det står också på era, eller hur? Den är lite speciell. Yes, det blir det värsta, om du missar här, då blir det ganska långt. Du måste åka till, ni kommer att se den här avfarten som vi kommer ut. Det finns två avfarter efter Lödöse. En så kör man med gamla 45, alltså på inre vägen. Ni kommer att se det. Men eller så kan man också, vet du, efter Lödöse finns det, vet du, avfart som man kan svänga mot motorvägen. Men det är lite vet du, ni kommer att se det här. Det är bättre om jag... Här skulle vi sänkt vänster då. Mm. Och det står Lödöse S. Ja. Och bussen. Och så ser ni pendeltågsskylten där. Ja. Men alla de här avfarterna går bara mot Göteborg. Du kan inte liksom säga köra härifrån mot Göteborg, det är på andra sidan man måste komma om man ska köra mot Karlstad. Ja, man ser bilden. Ja, det ser du skylten till och med. Precis. Försätter du bara rå fram. Efter vi... Vattentäkt.
fram. Ni ser bättre tåget där nere. Det ska vi. Ni ser också den här avfarten. Den går bara mot Göteborg. Den åker inte upp mot Karlstad. Första hållplatsen här till höger, det är ersättningshållplats. Alltså den här. Här är det. Och för att komma vidare, om vi ska mot Göteborg, det är inga problem, va? Ja. Då är det bara att köra till vänster och första rondellen på farten, så kan man fortsätta köra liksom så här, va? Men nu ska vi mot Karlstad, eller det vill säga mot Trollhättan. Ja, precis. Höger, va? Så vi tar till höger. Det här är gamla 45a. Och ni kommer också att se på andra sidan där borta så finns det spår, alltså gamla liksom så här tågspår. Men den här är ganska skön väg så här, att åka. Och det är i stort sett samma. Du känner inte så mycket liksom så här, när du tänker på minuterna liksom så här. Så jag rekommenderar starkt att man fortsätter bara hela vägen rakt fram tills man kommer på motorvägen. Fall och slussområde, ja. Då är vi vänster om den här. Vi kommer att köra förbi någon bil här. Kom igen nu, den vill inte. Tingvalla, resecentrum, ser ni här, resecentrum, höger direkt. Platser. Det är de här 14, alltså sista hållplatserna här, så tar du försiktigt.
antingen först. Ja, du kan ställa så ska vi gå. Det är de här hållplatserna 15 och 14. Ja, vi tar lite paus. Du behöver inte komma in alla, va? Ja. Vad gör vi? Hollywood. Och så är vi nu tillbaka, eller? Nej, vi ska till höger. Höger? Ja, det är bara 20 mil. Nästa hoppas det också är. Det var inte meningen. Ja, okej. Rakt, va? Rakt i rondellen. Ska det, står det här i alla fall. De har 24 också. Syfte. När det i nästa cirkulation. Ser du? Klockan 11. Det kan det. Mm. Snett. Så det är fyra. Vi är... Kör bara i mitten, kör bara i mitten. Du är lite mot mitten så... Så är det. Du är 3-3. Men det är inga problem, vi ska klara. Vi är 3-3. Ja. Det är alltid höger, det står. Vad sa du här? Vänster. Du ska följa det. Eller där då. Det är rakt fram. Sen åker vi till rödljus. Jag minns att vägen kan man ta tillbaka så vi kör in. Just det. Samma vägen. Tillbaka. Det är som det är. Nevs heter det nu mer istället för Saab. Vad är Saab nu där? Jag vet inte riktigt. Jag tror det nu. Det är höger sida, det är så. Det ska se. Ja, just det, det stämmer. Du ska få det nu, det bara. Alltså, inte mot Vänersborg då? Inte, eller hur? Nej. Det är lite konstigt då. Det är som ser. Eftersom vi ska till Öxnar är det. Öxnar är det, vi ska ta trafikera. Ja. Om det är direkt man kan köra, men det är bättre ändå den vägen för att vi kommer från rätt håll. Vi ska inte köra hela stansen. Okej, så även om man inte ska till Öxnar ja. Kan man åka här eller? Just det. Ska av till E45 Karlstad. Just det. Faktiskt man börjar följa det bästa från bestämmelsen här.
Ger mig stationen, eller hur? Mm. Det ska vi. Så. Annars, det finns, vi ska inte störa den andra bussen, du vet. Men det tilldelas faktiskt den hållplats, men man kan inte lasta barnvagnar och sånt, så vi fokuserar att vi ska stanna här. Nu är det bara huvudled. Vi ska inte svänga någonstans. Det är inte komplicerat när man kan väga, eller hur? Vi kommer tillbaka, då ska vi svänga samma. Så vi ska mot centrum. Är vi mot centrum? Just det, vi ska mot centrum. Det är bra passerat. Då ska vi under bron. Kör. Rakt i rondellen, nästa instruktion. Rakt i rondellen. Och sen har du höger i nästa rondell. Här inne rakt. Ja, just det. Var kan man parkera bussen då? Du ska stanna på hoppas det. Det finns hållplats där det finns hållplats. Längst fram, ja. Här. Här är våra hållplatser. Här. Ja, det är så. Läge A alltså. Den här och den nästa. Ja. Men det stannar bra. Nästa hållplats. Läge A, det står med en viss. Nästa. Ja. Båda två. Båda två. Men det är mycket lättare man ska stanna på den andra. Så använder du, kör i jättenära den här kanten här, va? Och så kan du ställa sig liksom så här hela vägen mera. Vi har gjort det flera gånger och det var inga problem liksom så här. Men vi ställer sig liksom så här lite längre fram. Så långt ut det går. Precis, och vi ställer sig här så stör det ingen. Och det är ingen förbud eller någonting. Här har vi stått flera gånger. Mm. Det är Nobinas lokaler där. Hos vår garage tar det på. Och den lokalet, restlokalet, den är uppe, men de måste först förhandla. Men du har ju centrum här, va? Det är nästan lättare att gå upp dit då. Om man vill, det finns säkert någon livsmedelsaffär och så. Ja, det finns. Så är det vänster här. Ja. Rakt fram, ja. Vi kom därifrån. Ja, det gjorde vi. Det är starkt, ja. Det är muligt. Får inte vara att ta det.
över bron, va? Jajamän. Det står inte där. Då åker vi från Trollhättan station ner mot Göteborg. Första bil löd alltså då. Avfart 92. Och om jag inte minns fel så är det en bit, va? Lördag så är väl det. Och sen
om vi ska mot Göteborg, så absolut vi svänger när vi ska komma ut till vänster här. Första rondellen, ni kommer att se, det står Göteborg. Så det är inga större bekymmer där, va? Men jag vill att ni ska lära sig det här andra delen. Att om ni vill komma... Och ni kommer att se varför. Att hållplatsen blir så. Det ligger väl på väg ner då, som vanligt. Älvängen. Ja, ska köra. Ja, vi stannar inte, men det är här nere då. Yes. Ja, vi kör in. Man ser att det är hållplats. Vi behöver inte stanna i sökte, men det är bra om du kör in. Okej okay då. Ni ser att det är hållplats, va? Ja, det är hållplats. Sökte. Jag går på tre stycken. Jag kunde köra kurs. Nu. Tre stycken. Ja. Perfekt. Folk från det här. De kan inte skilja på BK och vägar, liksom så. Och så ska du ha sån kille som har fått bättre körkort och så. Förresten, har ni sett att det har blivit ändringar i prisanböcker, eller angående priser? Nej, de har sänkt. De har sänkt. Vi skippar den här nu, återlå här. Vi åker vidare. Så efter väntan, du kan köra hem, alltså mot Stockholm.
tillfälliga hållplatser. Jag kommer att flyttas tillbaka till det. Det var innan så var det Gamla stan där. Det var en terminal. Det är för det här full gas igen. För att de betalar det så är det ingen problem. Jag väldigt, väldigt försiktig med det. Ja. Nej, det är det är fel bit, vet du. Det här är väldigt smått, väldigt smått. Ja, de taxiförare, de kan ta båda filerna. Alla taxiförare har blockerat. Jag skulle ha låtit dem blockera. Ja, jag tar båda filerna så är man